Riddermark Bil Östersund. Med plats för över 130 bilar är vi det självklara valet när du ska sälja eller köpa en begagnad bil. Besök vår butik på Fagerbacken 70. Ja, Alikeita, hur är det med foten? Ja, det blir bättre. Det är skönt att få vara ute och känna lite på det idag och igår också. Så det är skönt att vara på planen. Mm. Men när du belastar den då? Nej, det känns fortfarande lite, men vi tar det steg för steg och jag vill vara 100 när jag väl är tillbaka. Så jag hoppas att jag kan vara med i derbyt mot Sundsvall. Det skulle vara lite häftigt. Ja, självklart. Det är viktigt för oss. Men vi har en match nu först att tänka på mot Djurgården, så det är en viktig match det också. Ja, sen så hoppas du fortfarande på att du ska kunna komma med till afrikanska också. Ja, självklart. Men just nu det enda jag fokuserar på är att bli frisk och komma in och hjälpa laget. Det jag tänker på. Sen det där kommer om några veckor. Hur har det varit då? Du har ju pratat mycket med Sixten, förstår jag, och även Kellen. Ja, precis. Sixten är en ung målvakt, väldigt duktig. Men självklart, jag ger råd och sånt som... När man har lite rutin så kan man hjälpa varandra. Jag tycker han har gjort det bra. Bra matcher, så det är kul att se. Och jag fokuserar bara på att komma tillbaka och försöka spela så bra som möjligt. Ta hand om foten. Ja, det ska jag. Tack.